Klockan 7:05 växlar borta innan man då svänger vänster runt den här lastkajen och gruset tar över. Och det gäller då att balansera fästet rätt så att man inte snurrar på gruset helt enkelt. Och så då alla växlarna in på en tråd. Här har vi en fullkontroll och fullstyrning i Tyskland. Så det är svaret här väldigt förståndigt. Och så gör man vändningen då, för det är roligt. Ja då, det är många saker att göra där. Det finns 6 växlar. Och så är det lite utrakande där vi blir av med. Man ser inte igår ut i barrikaden. Och då har vi en prova att slida med spår när den går ut på gruset där borta. Tycker ändå det ser väldigt bra ut på gruset. Den blir såg väldigt bra. Inga bekymmer här uppe i forskningen. Ska vi se när den kommer. Ställer upp bakom. Nu ligger det väldigt mycket
batterier bak i de här 12-voltsmotorer som går laddade med väldigt överhuvudtaget på de här bilarna. Ja, det beror på hur högt den kan hoppa, säger de. Det blir gärna lite åt alla håll. Andersson ut, så tar han ner staden och menar att de står bredvid mig, så han ser ibland att det blir jätteobekvämt att sitta i den och hoppa så här mycket. Bil på 1964, alltså den här vackra gröna bilen. Oj, oj! Är vi tillbaka? Vi väntar på klocken bak. Ut på gruset igen med Berglund, här på väg hem nu då. Klockan ska det stanna runt minuten. Snart har vi svaret för att vi måste gå. Tack för att vi ringer och ställer. Ja, det är inget att ta fram. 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 Det är inget att ta fram.